Just nu, innan ränteökningen har börjat bita, så är den god. Den har gått upp under flera decennier, varit väldigt god. Men nu går vi mot en mycket tråkigare utveckling, tyvärr, med ökade kostnader för faktiskt det mesta. Framförallt kommer det kännas av stigande räntor. Och energi har man ju redan börjat känna av, elräkningarna och det är dyrare att tanka bilen. Men räntehöjningarna kommer ju nu verkligen på bred front. Men vi kommer som sagt från en fin nivå där det har ökat stadigt under faktiskt flera decennier. Ja, ett talande exempel om det här håller i sig under året med höga energipriser och liknande. Och som vi får kanske genomsnittlig rörlig boränta på 2,5% under året. Vilket är vad de flesta räknar med. Då har en familj som har belånat 85% av en villa för 4 miljoner. Då ökar deras kostnader med cirka drygt 60 000 kronor på hela året. Och det kommer ju också hålla i sig även nästa år, för räntorna kommer inte komma ner i brådrasket. Så att alla får ställa in sig på att kostnaderna ökar väldigt mycket. Det bästa scenariot är att ett antal räntehöjningar, kanske 4-5 stycken eller så, når upp till boräntor på 3%, att det biter på inflationen och att Riksbanken och andra centralbanker i Europa kan stanna där. För då kommer vi inte få se, då kommer inflationen gå ner och vi slipper också att få väldigt våldsamt höga löneökningskrav. För när lönerörelsen drar igång så kommer många kräva kompensation om inflationen ligger kvar på lång tid. Så i bästa världar så får det här bukt med inflationen. Och det kanske vi vet om ett halvår eller liknande. Sämsta världar är att det inte biter. Man måste höja räntorna ytterligare. Och att det i sin tur gör att konsumtionen går ner så mycket. Företag måste börja säga upp folk. Vi får en så kallad recession, det är en kraftig lågkonjunktur där arbetslösheten ökar. Då kan det här bita fast sig väldigt mycket längre. Då blir det saker som också att bostadspriserna kanske faller ytterligare. Nu spår många bostadsfall på 10%, vilket i sig är mycket. Men det kan bli mycket värre om vi går in i en elak lågkonjunktur.